Hej på er! Vi ska prata lite kort om rättsliga påföljder vid ett brottmål och beskriva den så kallade straffskalan och syftet med rättsliga påföljder. Och först och främst så kan vi konstatera att någonting måste ju hända i verkligheten som misstänks vara i strid mot lagen, strid mot bestämmelse i strafflag. Det är då det kan bli ett så kallat brottmål. Strafflagstiftning som till stora delar utgörs av brottsbalken men även andra specialstrafflagar. Och när någonting då har inträffat som står i strid med lagen så ja, då får man, ni får titta på lektionen om processförfarande för att lära er mer vad som ligger till grund för domstolens avgörande sen. För det, då är det domstol som avgör om ett brott har begåtts eller inte. Och vanligen så står det i lagen faktiskt vilka möjliga påföljder som kan bli aktuella. Och då är det alltså upp till domstol att besluta om vilken rättslig påföljd som ska följa på den här domen. Och det gör domstolen utifrån brottets grovhet. Alltså vanligen eller ofta så finns det en viss straffskala beskrivet i lagen. Alltså för lindrigare brott så är det en viss rättslig påföljd medan det för grövre brott är en annan rättslig påföljd. Och så kan då den rättsliga påföljden hamna någonstans däremellan. Och då säger man att det är inom straffskalan. Vi tittar närmare på en straffskala alldeles snart här. Här har vi en straffskala där böter är lindrigast på straffskalan och fängelse är strängast på straffskalan i Sverige. Vi vet ju att vissa länder tillämpar dödsstraff och då är ju det absolut strängaste, den strängaste rättsliga påföljden man kan tänka sig. Vi tar exempel här på en påföljd på brottet snatteri. Det kan exempelvis vara böter eller fängelse. Fängelse då i högst 6 månader står det här. Och här kan vi se då både att påföljden finns beskriven och det finns en så kallad straffskala. Någonstans mellan böter eller fängelse i högst 6 månader ska brottet snatteri ge. Enligt brottsbalkens 8 kapitel 2 §. Det finns också alternativ till fängelse. Om man alltså ska utdöma något annat än böter men man tycker att fängelse inte är en lämplig rättslig påföljd så kan man antingen utdöma villkorlig dom, alltså skyddstillsyn eller elektronisk övervakning, så kallad fotboja kan man få, eller särskild vård är ett annat sån här alternativ till fängelse. Det här var en kort introduktion. Vi tittar på lite mer detaljer här alldeles strax om straffskalan bland annat. Jag ska också säga innan vi går vidare att lindriga brott, till exempel fortkörning, inte alltid behöver gå via domstol för att en påföljd ska kunna utdömas. Utan åklagare eller polis kan själva besluta om böter och det gör åklagare via strafföreläggande och polis via ordningsbotföreläggande. Så när polisen stoppar mig och ger mig böter på plats, då är det en så kallad ordningsbotföreläggande.